Välkomna till Think and Drink, kanalen med onödigt vetande om drinkar. Man säger ju att vara medveten om ett problem är ett första steg till att lösa eller till och med undvika det problemet. Men så säger man ju också att det finns inga problem, bara möjligheter. Det här avsnittet innehåller en möjlighet som jag hade varit tvungen att lösa om jag inte hade varit väldigt medveten om denna besvärliga möjlighet. Allt detta är runt Mary Pickford. När jag säger Mary Pickford menar jag inte drinken som det här avsnittet handlar om. Och egentligen inte runt skådespelerskan Mary Pickford som drinken är döpt efter heller. Utan mer en av hennes kollegor och affärspartners, nämligen Charlie Chaplin. Ja, egentligen inte Charlie Chaplin heller. Jag ser inga svårlösta möjligheter med personen eller karaktären Chaplin. Det här blev ju helt omöjligt att följa. Jag gör ett omtag för att se om jag kan göra det så pass begripligt att jag åtminstone själv fattar vad jag försöker säga. Problemet jag är medveten om och därmed kommer kunna undvika är att Charlie Chaplin är en av mina stora idoler. Och risken att ägna alldeles för mycket tid åt honom i det här avsnittet är klart överhängande. Skulle jag ta upp Charlie Chaplin-cocktailen i något avsnitt kommer jag ju självklart ha mycket mer att säga om honom. Men först då. Men nu har jag ju redan lagt nästan 1,5 minut åt det här, så tillbaka till Mary Pickford. Drinken först. Här har vi en enkel romdrink från förbudstiden som i originalet innehöll rom av Bacardi-typ. Vit rom alltså, fastpressad ananas och en skvätt grenadin. Men vi testar ju alltid Biars recept först i den här kanalen och då behöver vi lägga till maraschino-likör också. Men tillbaka till originalet. Vid en första anblick känns den här drinkens ursprung relativt väldokumenterat. Slå upp sidan 40 i Basil Woons bok från 1928 och vi lär oss att bartendern Fred Kaufman skapade drinken åt Mary Pickford när hon besökte Kuba med sin man Douglas Fairbanks och dennes vän Charlie Chaplin för att spela in en film. Jag säger dennes vän, alltså Douglas vän, inte Marys, för deras förhållande tycks ha varit synnerligen ansträngt. Envis, misstänksam, egocentrisk, galen och ett älskvärt geni är epitet hon lär ha använt om Chaplin. Kaufman jobbade vid den här tiden som bartender på Sevilla Biltmore Hotel i Havanna, eller Elia Biltmore Hotel. I min hjärna föreligger en liten kubanspansk språkförbistring i en hjärna som redan är upptagen med kampen mellan svenska och småländska. Vissa källor, speciellt om du frågar AI, vill placera Kaufman och drinkens tillkomst till Hotel Nacional de Cuba. Ett namn jag aldrig skulle kunna uttala. Så där har jag tur. Felet kan kanske ursäktas, ja inte mitt uttal då, utan drinkens födelseplats, med att Sevilla Biltmore Hotel kom att ingå i Hotel Nacional-komplexet när detta byggdes på 1930-talet, alltså 10 år efter drinken. Ni märkte det aldrig, men det var just här jag löpte risken att grovt avvika från det tänkta innehållet i det här avsnittet med en massa Chaplin-trivia. Men jag nöjer mig med att berätta att dessa tre tillsammans med D.W. Griffith den 5 februari 1919 grundade filmbolaget United Artists. Tillbaka till Mary, skådespelerskan och drinken. Det ser tyvärr ut som drinkens enkla ursprungsberättelse saknar grund i verkligheten. Vad synd! Det finns inga belägg för att Mary verkligen var på Kuba vid drinkens tillkomst. Det är rent av så att det är mycket osannolikt att hon besökte ön vid den här tiden. För vad vi lärt oss av hennes enda dokumenterade besök vid en filminspelning omkring 1910, alltså 10 år innan vår drinks datum, var att hon inte hade en angenäm upplevelse här alls. Hennes berömda locka förstördes nämligen av den höga luftfuktigheten och hon vantrivdes under hela sin vistelse där. Paret Pickford Fairbanks spelade aldrig in någon film på Kuba och Chaplin gjorde nästan aldrig utlandsresor med de två. Därmed inte sagt att drinken inte skapades i hennes ära. Hon var ju vid den här tiden America's Sweetheart, faktiskt den första att kallas detta. Men efter henne har ju en lång rad andra kallats det. Men vad fick Basil Woon att skriva som han gjorde? Varför denna myt? Ja, vi kan ju inte fråga honom. Men idag tror man att han helt enkelt gjorde ett PR-knep för att locka amerikaner till Havannas barer. Kom ihåg att detta var ju under förbudstiden, så lite fiktiv Hollywood-glamour kom man säkert långt med. Men var det värt att flyga de 36 milen från Miami till Havanna för en Mary Pickford då? Ja, vi får väl testa. Det här är en karamellsöt drink. Den omedelbara reaktionen är för söt.
Jag hade nog velat känna mer av rommen. Samtidigt som jag känner att jag hade tur som fick tag i en så pass färsk ananas, blir den tillsammans med maraschino-likören ett litet problem. Eller nej, inget problem. En möjlighet självklart. Men den besvärande möjligheten för mig är att jag inte alltid känner för en söt drink. Därför får Mary Pickford enligt IBAs recept idag 4 av 6 i betyg. En annan dag hade den säkert kunnat få en 5. Men jag delar ju inte ut halvpoäng, så en 4 är vad det blir. För Take Two ska jag nog ta lite rygg på Fred Kaufman, som ju inte använder någon maraschino-likör alls i originalet. Jag ska minska mängden men inte utesluta den. Och också använda en overproofed rom för att jaga upp romsmaken en bit. Så Take Two blir extra intressant den här gången, för jag tycker jag har en väldigt klar bild om hur det ska smaka. Jag tror jag bränner av Take Two direkt här i det här avsnittet. Känner inte att jag har så mycket mer tillägg om Mary Pickford att det skulle räcka till ett eget avsnitt. Och det är nog ett rätt moget beslut, för efter att just ha dragit i mig 60 ml av 69% i rom vet man ju aldrig vad jag hade fått för mig att säga om jag kände att jag behövde fylla upp 5 minuter extra. Jag är beredd att ge mitt betyg direkt. Mitt eget Mary Pickford-recept får 5 av 6. Rommen ligger precis ovanför ananasen, precis som jag vill ha det. Det är lika bra att erkänna och berätta att jag inte följde mitt tänkta recept till 100%. Jag glömde saltlösningen, och eftersom jag gick rätt bananas vad gäller garneringen för en Hollywood tiki-känsla, så fick jag rätt mycket maraschino-syra på köpet, så jag minskade på likören. Jag ångrar också lite att jag skakade den här. Den hade sett trevligare ut om jag hade rört den. Och med de orden återstår bara att önska skål och mixa lugnt.